Har du någon råvaru tycker du tycker är extra spännande just nu? Uran. Uran? <laughs> är det för den här Ja, biten? för sen Fukushima så har kapaciteten från kärnkraftreaktorer globalt legat helt still. Det har liksom inte byggts ut så mycket, och har det byggts ut så har andra stängt ner. Så det har varit flät. Men för första gången på decennier så har kapaciteten börjat öka och förväntas öka ganska kraftigt, framförallt i Kina och i Indien. Efter då kalla kriget bestämde sig USA och Ryssland för att de skulle nedrusta sina kärnvapen. Det äh, gick väl sådär, kanske. då. Men USA har framförallt använt restbränslet i sina kärnkraftsreaktorer. Och nu är det slut. Så vi har liksom ett underskott av uranproduktion. Och den senaste gruvan öppnades 2007. För Som du kanske förstår så är det liksom inte så här plug and play på att öppna upp en urangruva i världen idag.